Välkomna, nu ska Marcus babbla. Nej, okej. Jag ska köra Clash of Clans. Ska du? Ja, det ska jag. Okej. Jag ska hjälpa dig på det. Det här blir en kort video. Eller hur? Mm. Såklart! Kan du gå in lite snabbare? Ja, jag hoppas det. Jalla! Okej, du har blivit attackerad, trevligt. Men Townhall var inte förstörd. Nej, det var den inte. Det är en konstig bi. Nej. Det är inte. Nej. Tycker han? Ja. Jag har ganska mycket pengar. Ja. Kan du köpa något? Kan uppgradera den här? Nej. Jag ska kolla. Vänta. Diamantbox. Ja, då finns det en diamantlåda. FBI. Tim, han bara... Tummen upp. Nej, vänta. Ja, vi ska kolla vad han attackerar. Vänta. Här? Nej. Den undrar om du vill gå ut. Det vet jag. Okej, det attackerar han med. Trevligt. Men vänta. Townhall level 5. Vi kollar hur mycket diamanter. Oj. Nu fick du diamanter. Jag har 18 diamanter. Nej, 81. Jag har 81 diamanter. Ja. Mycket gubbar. Vänta. Du har en, vad heter det? Sådär. Det är jättemycket pengar. Så, det var allt för den här videon. Nej! Lite kort. Nej, jag vet. Men okej, det blir jag visst inte. Vad gör du? Nu kostar det... Vänta. Får jag den lite? Ge mig den. Kan du förstå det? Nej, men attackera. Nej, attackera inte. Jag har inte ens några gubbar. Då ska vi bara rensa lite. Rensa lite. Jo, men... Det är ju fint. Men du får mer diamanter. Snälla, får jag avsluta videon någon gång? Ja, du kan uppgradera. Hej då! Från vad hållet kan jag uppgradera? Och sen trycker man. Ja.